Tekning till vänster om Rögle målvakten. Vins av Rögle. Rögle tar dock tillbaka pucken. Där har vi en mycket bra chans och det är mål direkt. Det är Emil Larsson, nummer 46, som gör målet. Vilken inledning för Örebro. 17 sekunder tog det innan ledningsmålet kom. Tillbaka till Lindroth, skjuter men får ingen bra träff på det här skottet. Och Rögle tar ut. Nej, man kommer till hela vägen ut och nu blir det farligt. I mål. Det är Vopelka och det är 2-0 till Örebro efter 3:30. Slarvigt av Rögle där som inte får ur pucken ur egen zon. Och det blir öppen gata för Lukas Vopelka. Det är nummer 16 som styr spelet här. Örebro till kontring då. Det är fyrpil. Han sätter det. Det är 3-0. Det är ett bra mål av fyrpil. Snabb kontring ut på högerkanten och Silverfält Öhman får återigen raka ut pucken ur sitt egna mål. Upp till fyrpil. Tar in pucken. Försöker hitta radarpartnern Gjelvert. Men där kommer Rögle in 2-1 istället. Och nu kan de väl hitta på någonting. Det är Santesson över i mål. Mycket fin spel där av Rögle. Kommer i en attack. Överspel där mot Santesson. Men får inte tag på den. Det var en hög pass. Filip Karlsson skott i mål. Den sitter ju perfekt där med 45 sekunder kvar av den första perioden. Och Rögle är med i matchen igen. Rögle tar över Santesson. Filip Karlsson som har gjort 2 mål spelar in. Skott. Oj, vilken räddning av Marmelind. Fyrpil för Örebro. Får tillbaka pucken där. Kan spela mitt. Det gör han bra till Gjelvert. Kommer i bra läge här. Skott. I ribban. I mål. Det är väl Emil Larsson igen som gör sitt andra mål i matchen. Ribbskottet från Kalle Gjelvert och Emil Larsson sätter returen. Och det är 4-2 för Örebro. Här kan det bli farligt. Spel över. Och i mål. Här kommer reduceringen. Det är 4-3. Santesson då för Rögle. Här kommer väl avslut. Åh, vilket läge! Näslund slår på målvakten där. Och nu blir det hett framför mål här. Örebro är irriterad. Marmelin får ett slag på plockhandsken där när han plockar pucken. Näslund. Back. Skott utanför. 10 kvar att spela. Skott kommer inte för Örebro tar undan. Vopelka. Och då kan väl Örebro städa av det här. Det är 4 kvar. 3. Utanför Rögle och Örebro vinner matchen. 4-3.